Generaldirektörer, de brukar ju inte tillhöra de mest äventyrliga personerna i vårt samhälle. Mm. Och det kanske är tur det. Men annat var det med den man som skapade SKL. Bara smeknamnet talar för sig själv. Revolver Harry. Ja, precis. Ja. Det är en märkvärdig person. Alltså, han är bättre än verkligheten. Och ska man kort beskriva honom så kan man säga att han är någon slags svensk motsvarighet till Indiana Jones. Ja. Ungefär så. Alltså, i botten är han vetenskapsman, han är kriminaltekniker. Vet du vad? Precis det här ska du få berätta, fast i en annan form. Okej. Jag hade tänkt prata om en av mina absoluta favoriter, kanske den största av dem alla. Och han är praktiskt nog svensk. Och det är en helt osannolik person. Han är någon slags levande roman. Han hette Harry Söderman. Han kallades allmänt för Revolver Harry, och orsakerna ska vi strax komma till. Han var född i Hälsingland 1902, och han var son till en annan legend av mer lokal karaktär. Hans pappa Per Söderman, han var så nära en amerikansk sheriff i Vilda Västern som en svensk någonsin har tagit sig. Han hamnade faktiskt i finken under någon tid, men krånglade sig ur. Och så medans Harry, sonen Harry, hans mamma flyttade söderut. Där genomgår han så småningom en ganska blandad utbildning. Han är inte särskilt intresserad av studier, med två undantag som han är fullkomligt besatt av. Kemi och fysik. Allt annat struntar han i stort sett. Men vid 20 års ålder då, så har han avlagt en examen. Sedan så försvinner han till Tyskland för att praktisera inom den kemiska industrin. Och då håller han på med ett år. Och sen kommer han hem igen och så gör han värnplikten. Ungefär vid den tidpunkten så har han bestämt sig för att han vill bli kriminalist, eller kriminolog som vi säger idag. Och de stora kriminologerna vid den här tiden, de är fransmän. Och de håller till ute i södra Frankrike, vid Lyon. Och det är dit han vill ta sig. Men det är inte alldeles enkelt med hans bakgrund och utbildning och såna här saker. Så att i brist på bättre så bestämmer han sig för att han ska ägna ett år till att upptäcka världen. Och han är i det här läget då 23 år gammal. Då kontaktar han en direktör för en cykelfabrik och säger att han avser att cykla till Konstantinopel. Och han lovar att ställa upp med det. Han blir någon slags sponsor för Harry. Och sen så talar han med ett par tidningar om att skriva resebrev och så. På det viset får vi ihop till reskassan och så hojar han iväg. Och så kommer han till Konstantinopel, och då har lusten att cykla vidare. Den har vuxit sig starkare, så att han fortsätter där över Bosporen och cyklar då genom hela Mellanöstern och öknar och liknande, och hamnar tvärs över Indien genom Burma och hamnar så småningom i Thailand i höjd med Kina. Och då har han hållit på och cyklat i drygt ett halvår. Och den där resan finns ju beskriven, den är utomordentligt äventyrlig. Han gör döttrar till maharadjer med barn under tiden. Han blir inblandad i olika skjutdueller, precis som sin salifar, fast här med olika arabiska rövarband. Vid något tillfälle så köper han på en marknad en liten apa som han ska ha som sällskap, som sitter på pakethållaren. Och den där råkar tyvärr trilla av och trassla in benen i ekrarna, så att Harry är tvungen att avliva honom. Och så där håller det på hela tiden. Sen kommer Harry hem då 1925 är det. Och då på vintern där 26, då är han uppe i fjällen och ska fjällvandra med några turister. De blir så småningom insnöade i en fjällstuga. En av dem är fransman, och Harry berättar då om sin dröm att få komma till Lyon. Och då säger den här fransosen att det kan han nog ordna, för att Edmond Locard, som är chef för det kriminalistiska institutet, han är en mycket god vän till honom. Det skickas ett rekommendationsbrev och sen så får Harry en inbjudan att komma dit. Och då börjar hans kriminalistiska karriär. Han tillbringar 6 år där i Lyon. Och både med teoretiska studier och en omfattande praktik där han
griper tjuvar och mördar på i stort sett löpande band ihop med sina arbetskamrater. Och sen så kommer han hem 1932. Medan han har varit i Lyon har han också doktorerat och blivit fransk filosofiedoktor. Och det har han gjort i ett ämne som heter ballistik. När man försöker bestämma identiteten på kulor och hylsor och sådana där saker. Och det är också då som det här namnet Revolver Harry uppstår. 1932 så kommer alltså Harry Söderman tillbaka till Sverige efter 6 år i Frankrike. Och när han kommer hem så startar han en detektivbyrå kan man säga. Där han i den här tiden så tycks det vara en väldig förekomst av förfalskade handlingar och intyg och testamenten och sådana där saker. Och så småningom så kommer han att bli chef för det som är föregångaren till statens kriminaltekniska laboratorium. Sedan hösten 1939 finns i Stockholm statens kriminaltekniska anstalt. Anstalten som är en självständig statsinstitution. Här tas alltså vetenskapen till hjälp för att avslöja och komma bovar på spåret. Så det är inte så lätt att vara bov heller nu för tiden. När han 39 blir chef för SKA så anställer han en ny sekreterare. Och hon kommer faktiskt så småningom bli mer känd och läst än han själv. Hon heter nämligen Astrid Lindgren. Och hon kommer 1946 att ge ut den första av 3 böcker om mästerdetektiven Kalle Blomqvist. Den givna förlagan till det plus mästerdetektivens kunskaper om det han håller på med. De har hon ju hämtat då i samband med sitt arbete för Harry Söderman. Mitt i alltihopa så är han också en politisk person. När Norge blir ockuperad så börjar han ganska omgående planera för att utbilda en hemlig norsk armé. Det är ju många norrmän, motståndsmän speciellt, som har flytt till Sverige. Harry är som vanligt helt gränslös. Han lyckas då under en period på ett par år utbilda 17 000 norrmän till en slags hemlig armé som ska finnas här i det ögonblicket som Norge ska befrias. Och sen blir det våren 45 och Tyskland håller på att trilla ihop. Men icke i Norge, för där har man 100 000-tals man. Men då sätter sig Harry på tåget och så åker han till Oslo. Så kliver han upp på den tyske kommandantens kontor och säger att nu är det dags att skriva på kapitulationshandlingarna här. Och det gör han då, han viker ner sig ganska tvärt. Och på Harry tar bil och åker ut till den här anstalten Grini där alla de politiska fångarna sitter och så befriar han dem och i förbifarten passar han naturligtvis på att träffa en av sina många älskarinnor. Och 1954 så slutar han på det som sen blir SKL och flyttar till USA. Han håller föreläsningar över hela världen. FBI och Scotland Yard överallt. Han är världsberömd kort sagt. Men 2 år senare, 1956, och då är han alltså 54 år gammal. Då han dör av det vanliga skälet som sådana som han dör. Han dör för att han har ätit och druckit för mycket. Så att, i den meningen så slutade han inte som någon slags Revolver Harry. Va? Men det är en helt fantastisk person. Alltså. Helt mätt med mänskliga mått och med tidens ögon så är han är större än livet själv, skulle man kunna säga. Det såg mysigt ut där du satt och berättade. Var var det någonstans? Ja, jag bor på en gård i Sörmland och det var i den så kallade jägarbaren. Det var nämligen så att Harry under en tid ägde en gård inte så långt därifrån. Han blev tvungen att sälja den för hans ekonomi var lite svajig. Så jag tyckte det var en lämplig miljö. Alltså han är kvinnokar, han är sån där, han älskar livets goda, han är en äventyrare och men han är även en patron mitt i alltihopa. Så han, du kan han, inte sluta berätta om honom. Nej, han är helt fantastisk och det har skrivits en bok om honom faktiskt som aldrig är utgiven, vilket är obegripligt. Mm. För det är en av våra mest betydande svenskar under 1900-talet. Vem skrev den då? Ja, det är en släkting till honom som är historiker. Och sen hade jag nöjet att ha hans son som elev. På min kurs som heter Den vetenskapliga detektiven där man då får lära sig utreda mord och sådana där saker. Och det var en mycket duktig pojke naturligtvis. Fattas bara med den ärftliga medskicket som han har fått. Mm. Men Revolver Harry, han skapade alltså statens kriminaltekniska laboratorium i Sverige. Ja, det heter statens kriminaltekniska anstalt. Då, ja. Men hur reagerade polisen då när det plötsligt kommer folk
i vita rockar som ska delta i mordutredningarna. Ja, det är klart. Det blev naturligtvis en viss motsättning, men det blev ju också en kraftig uppryckning. Va? Harry var inte den typen som man jävlades med, eller, utan det var nog bara att göra som han sa, för annars blev det inte så roligt. Hur uppmärksammas då Revolver-Harry på SKL idag? Ja, det är dåligt tycker jag faktiskt. För nu hade vi visserligen fått ett SKL ändå utan honom. För det är en sån där sak som man får med automatik. Men Harry, det är ju ingen dålig grundare till ett nationellt kriminaltekniskt laboratorium faktiskt. Om jag finge råda så skulle han väl stå staty utanför. Alltså, det gör han inte alltså? Nej, det gör han inte. Det är illa skött faktiskt. Finns han inte ens på något porträtt då? Jo, vars, men inget märkvärdigt och ingen framträdande. Och möjligen svensk avundsjuka, vad vet jag. Han är ju faktiskt, han är ju inte särskilt lagom om jag säger så. Va? Utan han är osvensk på det där hejdlösa viset. Va? Han är, och den tidens politiker som Tage Erlander och sådär, de både hatade honom, fruktade honom och älskade honom. Mm. Han kunde hitta på precis vad som helst. Va? En staty borde han få nere i Linköping då? Om jag fick råda så skulle han få både gator och torg uppkallade efter sig.